På svenska västkusten finns det ett litet ställe som heter Två åker. Där finns rit- och målerigården. Där har konstnären Lena Pettersson sin ateljé och utställningslokal. Hennes motiv finns på brickor, bordstabletter, glasunderlägg, tavlor med mera. Hon ritar massor med tomtar och katter. Jag går. Jag vill bo här vid havet, se solen gå ner, höra vindar viska när de rör vid trädets gren. Jag vill bo här vid hängen där grön. Hennes egna katter är med på bilderna. Jag köpte en fin bricka med en katt bland sommarblommor. Vallarnas friluftsteater ligger i Falkenberg. Där spelas pjäser av Stefan och Christer. Teatern ligger på ett vackert område vid ån Ätran. År 2003 visade man Barnaskrik och Jäkelskap. Man fick inte filma pjäsen, så därför visar vi lite foton på skådespelarna istället.
I fjol, 2004, visades farsen Två bröder emellan. Nära Varberg finns en liten by som heter Himle. Där finns nöjesparken Himleriket. Det var en kall dag och lite regn fick vi också. Här står jätten Himle och vaktar över stället. På en del ställen fick man testa både styrka och balans. Hoppa lagom, pappa. Dina byxor sprack. Vi åkte tåg genom hela området. Från Parishjulet hade vi en fin utsikt.
Att åka rodel var häftigt. Da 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 da